Moge! Micke! Vad gör du? Rycker på den här hakan. Visste du att han ramlar lös utav sig själv, men när man vill ha lös han, då sitter han fast. Ja, men ska jag inte. Coolt. Sen här fick vi en A4. Är det ens en quattro? Ja. Coolt! Vad har du börjat med? Nej. Lugn med dig oss. Nej. Det är min första Audi. Första Audi du köper en B5. Bra val, kompis. Den var billig. Den var billig. Så får se. En billig A4 Quattro. Som för övrigt är förmodligen den högsta Quattro jag någonsin sett. Den är så jävuska hög. Så tänker vi anta att det är en vinterbil. Ja. Det var den billigaste besiktade och skattade i området. Det låter som något vi ska köpa. Jag blev det redan. Det kinda finns en anledning till varför den här var billig. Jag menar. Så en äkta risig 2040 Quattro. Och varför tar du bort skärmarna? För att byta så det blir mindre risig 2040 Quattro. Det här ska bli spännande faktiskt. Vi ska prova att lacka en hel bil. En hel bil? Ja, jag är jävligt taggad. Jag har alltid velat prova att lacka en hel bil. För jag tror seriöst att vi kan klara av det ganska bra. Hur fel kan det gå? Ja, det kan inte bli värre. Det är en sak som är säker. Du kostar på helt nya skärmar. Och sen har vi att hitta en dörr också. För förardörren på den här sidan är... skeptisk som bäst. Du hittar hål i dörren. Så. Tänkte på det. Man kan vara riktigt hotboy med blinkersna sen. Du har inga blinkers. Nej, det är det jag menar. Man kan vara hotboy med dem. Uh-huh. Om man fuckar och skär in i skärmen och sätter dem där. Oh, så han blinkar i julhuset. Problemet med de nya skärmarna som Morgan... Om man inte läser ordentligt. För det här är en tidig A4. Och de har de fyrkantiga blinkers. De nyare, de med andra lister och skit, då har de avlånga blinkers. Så har vi en ny skärm här med avlångt blinkershål. Och så har vi en ny skärm här med rätt blinkershål som är fyrkantigt. Mm, det stod att det var till samma årsmodell och det var samma företag som gjorde båda, så att jag antog. Och på båda bilderna så var det fyrkantiga blinkers. Kan ju vara någonting med bästaste 300 kronors eBay-skärmarna. Ja, well, så istället för vi tänker inte köra två olika blinkers, det är retarded. Så att då tar vi bort blinkerserna helt och hållet och sen... För det är sport. Det är sport och sen när det är dags för bäst då... Ja, då bara häng blinkers längs skärmen eller någonting. Ja, vi slänger ut dem över... Kläm fast dem, bara släng ut blinkerserna över kanten, kläm fast dem i huven. Ja. Boom, klart. Tänk in den här innerskärmen faktiskt var kopplad till den här skärmen. Ja. Någon har gjort så jävla bra lackjobb tidigare. Det här var ju plåt. Det var ju spackel, men alltså det var ju plåt där också. Här är min skärm. Nej, det är en bit av din skärm. Någon lekte i plåtslaget. Gjorde faktiskt okej jobb, måste jag säga. Tomma, bara tryck dit en böjd aluminiumbit och så spacklar jag över. Det är inte en spackel. Eller det här är ju typ det som är längst in, det är typ silikon eller någonting. Silikon sitter ju som fan. Ja, men det kanske inte är silikon, men det är ju uppenbarligen. Det är ju inte spackel. Nej, det här är silikon. Svart silikon. Ja, så kan man ju göra. Ja. Det var den lätta biten. Nu är dörren. Den är ingen rolig. Nej, el och... Elis är bara... Vi måste flytta över allt. Kan jag göra det då så kan jag börja lägga igen hålen på framskärmen. Vill vi inte tvätta dem? Ja, det skulle man ju ha gjort. Går det? Kan du hålla i? Hålla i vad? Varför är det grönt här? Ja, därför är jag möglad för att det är en Audi. Nu ska vi se. Kabelhalva går här. Finns det...
Fan vad platt det var här inne, va? Ja, det var ditt hål i dörren när du högtryckade precis. Finns det en... Nej, för varför skulle det finnas ett kontaktstycke som man bara kunde haka av allting? Nej, det låter dyrt det. Ett helt kontaktstycke. Jag tror att kan inte ha elhissat det. Skit i rutan överhuvudtaget. Sådant käpp. Bara sätt dit skinne. Boom. Klart. Jag har jävla heltejp. Kan inte tyskarna bygga riktigt? Fan, go. Jag tänker på att det är silvertejp också. Och det vet jag. Det tror jag inte de använder. Kan det hända att någon har varit där förut? Det är ju inte otroligt. Jo. Ja, alltså. Ja. Okay. 25 år gammal Audi. Bodydörren är inte lös i alla fall. Så. Nej, men det, om du vinklar. Åt vilket håll? Uppåt. Ja, för mycket. Jag visste inte, jag var inte beredd på att han var så lös. Den här var led. Jag skruvade han för hand för tag sedan och nu sitter han fast. Okej. Kan vi vinkla dörren hitåt? Okej. Men nu, om vi gör så här då, kanske. Vad gör du där bakom? Ja. Jag lyckas fråga inte ens. Du blir glad över det då. Så. Inte ens kapa alla sarp innan jag skriver lösa en mogge. Dödar jäveln inte väger 25 kilo. Den här är kopplad här borta. Du kan nog ställa den på backen. Nej, för att kameran når inte. Jo då. Varför inte ens koppla löst det? För att jag glömde bort det. Du måste ha redan lås ändå. Vad är det här med dygnarna? Kommer jag att stå här i all framtid? Ja. Vad är det här? Skit inte här. Nej, vi måste ha löst den här. Nej, det måste jag inte. Nej. Fan gnällig oj. Ja. Du är dum i huvudet, Micke. Bröder. Hur ska jag komma åt de här kablarna, vad tänkte de? Den kablar är här inne. Ja, väl, du får lösa det ganska fort, för den här dörren börjar bli ganska tung. Så, fix. Ja, nu är det bara att flytta över allting till handen där. Ha kul med det då. Jobbar jag vidare på dina skärmar. Som för övrigt är... Ja, ärligt talat så gör jag hellre det igen och sätter tillbaka den där dörren. Ja, då. Fan, vad utrymme vi är vid den där. Ja. Fan, dörren är... Nej, men vi ska ha gjort Lamborghini där då. Kom igen. Jag vet inte vad du gör. Jag ska ha gjort självmord. Så. Jag tänkte precis såhär, vi vänder jäveln upp och ner. Så sätter du... Det är vi som gör vi mitt allgöra på backen. Västern. Eller vet du vad? Det här är ingen mot. Det var hellre inte med på lever när dörren innan vi kan slipa den. Jag gillar att du använder det gamla handtaget på. Funkar till och med. Ja. Till och med fungerar det där. Tog bara typ 6 timmar. Jaha, ja, okej. Okay. Jag har inte skruvat fast den riktigt. Färsar man att slita av dem. Så fort man får dit dem sliter man av dem. Han ser ganska risig ut utan... Utan lyfter. Jaha. Har du slipat klart den eller? Det är inte ens där. Nej, men vissa ställen måste vi slipa för innan vi börjar spackla. Typ... Dörren och bagdörren. Ja, och lite på bagageluckan. Ja, men ja. Ja, vi börjar väl slipa då. Jag byter. Nej! Jesus Christ. Blanda spackel och härdare cirka 2% noggrant. Tala, vilka menar som att blanda ihop det? Jag kan ju säga som så här att 2%... Tänk inte hända. 2%. Lite. Fan vad glasfiberspackar, vad svårt att... Blanda? Ja. Det är väldigt worthless. Varför köpte du sånt här? För att det var vänner jag hade. Ja, det låter i och för sig som oss. Jävlar, det var proffsigt. Måste jag säga. Jag har ingen aning vad jag håller på med. Jag har sett att man gör så här på tv. Bara smeta på. Ja, jag gör. Så, typ. Sådär. Sådär. Och sen typ ett halvt lager till. Så
att det står ut. Förstår vi ut och enkelt slipa bort. Så du tror inte på att det här blir show finish? Vi har nya skärmar. Som redan är bucklig. Det är nya skärmar som är bucklig. Det är tvångare som inte har någon festgrejer kvar längre. För att fuck that. Jävla... vi är knappt slipat ordentligt. Och sen lackar vi, eller har vi bara glasfibersmackor som är till säkert jävligt bra för ytan. Och så blir det lackat med Biltema sprut utav någon som inte har någon aning om vad han håller på med. Men vi har förväsiga fälgar. Och det är show. Då köper man en bil från 2010, sänkan och sen sätter man stora fälgar på den, då har man en showbil. Men det är det. Falling for nobody else but you. You caught my eye, and I've got a feeling I'm falling. Show me the ring and I'll jump right through. I used to. Falling for nobody else but you. I've got a feeling I'm falling, falling for nobody else but you. Hey, Mickey. Slipjobbet ser ju fan professionellt ut. Ja, men man kan inte skjuta upp slipning heller. Nej, eller ja. Så vi drar inte slipa en massa annat skit, men... Men han ser sjukt sportig ut. Ja, det är jävligt sportig. Drar mig. Jag tycker det behöver, alltså som sagt, bara utav att få dit ett par skärmar som man inte kan se igenom så ser man inte. Fan till min här blir det ordning på. Även fast den här är sluten då. Jag vill inte slipa den här. Mm. Jag säger att slipa i typ 6 timmar. Alla. Jo. Mm. Knufa. Har vi lagt någonting fram till julen? Nej, men... Där fick du bli senare. Jag har svängt lite hur du... Var det bra? Det blir tight, men det går ju. Det ska vara tight. Det är ingen bra belysning här inne. Nej. Du får ta den jävla pelargrejen. Ja, den får vi sätta upp. Det är ganska ingen belysning här inne. Det är alltid utstängt. Ja. Helvete vad mörkt det blev här inne. Alltså, det är ingen tillfredsställande lampbelysning. Nej. Det ser ut som en tillfredsställande belysning där på ja, precis. Bilden. Ja, precis. Men det har vi inte. Vi får gå med den. Ja. Nej, vi stänger för det här blir ännu sämre. Ja, vi stänger inte för det här tror jag. Vi skiter det. Ni skulle ha lagt igen det här blant. Nej, det är för mycket jobb. Det gjorde ni speciellt... på det? Nej. Jo, det gjorde vi. Men på min, det är annorlunda. Ja. Ja. Hej. Får en lilla plats svetsa. Ja. Det är en jävla skillnad där gentemot det här. Är du mer seriös lack eller vad det är? Ja, hör du snart, ärligt talat. Så ja. Ja. Varför du filmar varje gång han gör någonting? Du borde filma när han inte gör någonting. Han gör ju aldrig någonting. Nej, men det är för att det ska se ut som jag gör allt. Eller han filmar kanske inte nu. Nej. Det här ligger över lacken. Lacken? Ja. Det är noga. Ja, jävligt noga. Har du känt det här, till exempel? Ja. Nej, känner inte så. Den här är ju okej. Ja, men... Ja, på taket på ett ställe. Den här är ju också okej. Ja, men vadå okej? Men... Inte här, Micke. Den här får du säga vad du vill om. Men den där är inte okej. Aldrig okej. Den där är okej. Hur fan kan du vara så skit i nacken, pojk? Alltså, vad? Vad har han gjort? Han har ingen dusch hemma.
Han fick ingen vatten. Nu ska vi inte gå in på de detaljerna. Han fick ingen vatten med huset. Jag lovar inte att ha en dusch här. Jo då, vi har en dusch. Man funkar inte. Jo då, han funkar. Men ni får bara kan vatten. Nej då, det var... Vad är det för fel då? Det låter som det. Nej, jag tänkte säga, det är ett fel någonstans. Vad är det för fel då? Jag typ halva duschen lite asig, men annars... Och sen är vanlig tapet så duschar det blir fan funktionskadet. Bygga klart kjolpaketet, torka av han och sen... Grunda. Sen lämna mat. Du får ingen mat när du är klar, Tim. Men jag kommer betala med ingen mat. Vad då tänkte du bjuda på mat, du kan vänta. Nej, här bjuds det inte på en jävla mat. Nej, nej. Ja, jag tänkte precis säga, bilen är ju för fan grå. Jag ser härifrån, man... Jag vet inte om man... Ser någonting, men det är jävlar exakt samma färg förutom att han är lite blankare. Ja, jag kan se vad jag sprutar någonstans. Vad tycker du om resultatet, Micke? Ja. Nja. Jag vet inte det, ja. Nja. Jag vet faktiskt inte, det syns ju så dåligt. Om man hör, du hör dåligt då? Ja, jag gör det. Det är inte noga. Det syns ju svindåligt, det ser ju så sadligt smärkt så man ser ju ingenting. Okay. Typ är det apelsinskal, men det är ju typ inte värre än original. Oh, men sen här alltså för handtag är det liksom alldeles skroppligt, och jag förstår inte varför. Det är bättre än att rolla. Ja, ja. Okay. Vi håller oss efter det. Den här färgen var mycket lättare att spruta än grunden. Helvete vad blå han blev. Jag vet, jag är fortfarande oklar på om det här är blå, men... Nej, det är alla blå eller lila, men... Inte vad jag trodde i alla fall. Det blir intressant att se hur det blir när du lägger på sidan, på vad ljuset på mig. Jag vet inte vad det kommer med grunden, men den här är... Det är grov och fint. Ja, det är... Jag såg när jag gjorde rent annat så var det så här typ prägg i kanterna, precis som att den typ har hunnit torka innan den såg sig ut. Så jag vet inte om det var någon... Det är lite apelsin nu. Ja. Vi skulle ha kört utan grönt och salt. Nej, vi skulle antingen... Vi blandar grunden med thinner så att det har varit lite mer riktigt blaska utan. För vi tog ju bara 10%, det kanske skulle vara 20 eller 25 ja, eller något sånt där. 100. För någonting stämde inte med grunden. 95% thinner. Men han ser fortfarande jävligt bra ut från någon meter. Så det är ja, härifrån ser han ju helt okej ut. Jag säger det, det är en 5 meters bil. 1, 2, 3, 4. Ja. Helvete vad fin han är. Så han, nu ser han blå ish ut. Han ser blå ut. Nu är han så här precis mellan gränsen mellan blå och lila. På kvällen är han lila, på dagen är blå. Men det har varit bättre än innan. Ja, och då är det godkänt. I där vi går, eller i handtaget. Ja. Där blev vi jävligt bra. Som sagt, man vågar inte våtslipa den heller. Oh. Det ser ut som den här, typ den här är spyrad nu. Vart då någonstans? Ja, men... För att typ lyssna på det här så är det faktiskt inte så illa. Nu är han blåish. Han ser bättre ut ute i suffelen. Hitta någonting att putsa upp listorna med så hade det varit... Gångfångaren bak blev jävligt bra.
Take you up in boom, boom, boosh, boom, boom. Tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart. Oh, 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 oh. Life could be a dream. And I think I'm planned to come to you. And I think I'm my whole life loving you. Life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Shaboom, and hope we meet again. Oh, life. And I think I'm a lang, a lang, a lang. Take you up in boom, boom, boosh, boom, boom. Tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Shaboom, and hope we'll meet again. Oh,